Analys Höstens politiska skandaler letade sig som väntat in i söndagskvällens partiledardebatt. Tonläget blev hetskt inte minst när Jimmy Åkessons bröllopsfest hamnade i fokus. Mats Knutsson Inrikespolitisk kommentator Som väntat fick S-ledaren Magdalena Andersson prata lotterier och gängkriminella. Och V-ledaren Norsi Dadgostar fick försvara sig mot anklagelser om antisemitism. Men debatten om Åkessons bröllopsfest var fränast. Bakgrunden är att en av deltagarna är en ledare för ett MC-gäng som enligt polisen är kriminellt. Norsi Dadgostar hävdade att detta innebär att regeringens arbete mot gängbrottsligheten saknar trovärdighet. Magdalena Andersson varnade för infiltration av kriminella. Jimmy Åkesson själv avfärdade anklagelserna som bisarra och slog ifrån sig. Liberalernas partiledare Johan Persson talade om gyttjebrottning. Bröllopsfesten en belastning. Oavsett vad är det uppenbart att bröllopsfesten blivit en belastning för Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna. SD är det parti som brukar hävda att man har de hårdaste förslagen mot brottslingarna. Den retoriken går inte ihop med avslöjanden om bröllopsvästen. På samma sätt är den tveksamma försäljningen av s S-lotter en belastning för Magdalena Andersson. Inte heller detta går ihop med de värderingar som S anser sig stå för. Het och saklig ekonomisk debatt. Men söndagens partiledardebatt hade också ett annat ansikte. Diskussionen om den ekonomiska politiken blev het, men också saklig. Det var en klassisk höger-vänsterdebatt där alternativen mellan skatter och bidrag blev tydliga. Även om det idag är svårt att se hur Centerpartiet ska kunna passa in ett regeringsunderlag till Magdalena Andersson. C accepterar de flesta av regeringens skattesänkningar. Medan partier som V och MP vill genomföra kraftiga skattehöjningar. <laughs>